hästarna är där. Då vet man att man nästan är hemma. Vet ni vad, mina vänner? Idag kommer det bli något väldigt, väldigt speciellt. Vi ska egentligen gå hem. För vi ska idag gå in på en restaurang som jag jobbade på under många år. Var delägare i Köksis och så vidare och så vidare. Med fantastiska människor. Vi ska gå till en halv grek plus turk. Den här restaurangen startade 1996. Och från början hade vi inte ens en skylt på dörren. Från dag ett var det knökfullt. Och än idag är det en extremt populär restaurang. Den här restaurangen var egentligen den som startade hela den så kallade mesetrenden i, jag skulle säga, i Sverige. Sen så följde väldigt många med. Det som skilde oss lite grann från mängden var att vi blandade Mellanöstern och Medelhavet och serverade det till Stockholm. Och det finns några äs till där inne. Det finns en värme som kanske... Alltså, vad fan var jag bajsar på? Du skulle bara köra... Jag skulle köra spiken. Bara dörren. Ja, okej. Okay. Skit i det här, jag var inte på. Nu går vi in i mitt andra hem. En halv greklig styrk. Och här ska vi träffa fantastiska Uluk Bullen Telmen. Ägare. Han och jag ska laga några ganska klassiska grekturkenrätter. Då kör vi! Vet ni vad? Jag är hemma. Och vet du vem som står här bredvid? Jo, det är Bullen, Uluk Telmen. Hej, hej. Ägare av halv grek plus turk, den ikoniska Stockholmsrestaurangen. Och jag tvingade mig på här, för jag älskar det här stället. Och idag så ska Bullen och jag visa er hur man gör en gammal klassisk rätt som vi hade under många, många år. Och det är en kycklinglevermos med taxamarinerade korinter. Och så kör vi en liten sallad på apelsin och fänkål, va? Ja. Ja? Ja. Berätta lite om dig själv, Bullen. Det var ett tag sedan vi såg. Ja, det var ett tag sedan vi såg. Nej, men jag har varit här i 27 år. Ja, det här stället är unikt. Så att jag har inte gjort så mycket annat än att hängt här, liksom. Det är mer än ett halvt liv, tänkte jag säga. Ja. Bullen är väldigt blygsam. Bullen är en av de personerna som egentligen satte Stockholms liksom, nattliv och klubbvärld på kartan. Han var en av de första och bästa festfixarna, klubbfixarna i Back in the Days. Och du har en ganska gedigen resumé. Kolla, han är så blygsam. Nu är det fan. Ja, men det är ju ganska många år sedan nu. Ja, 27 år sedan. Ja, så att det är en dimma det där också. Ja, så är det. Men vi träffade ju varandra back in the days länge. Men var någonstans på restaurang Gino, för er som inte vet. Det var också en ganska coolt ställe. Rockklubb. Ja, där, vi hade konserter och grejer. Exakt. Ja. Stora skär. Ja, och Isis och alla möjliga. Ja, och Björk och... Ja, ja. Där någonstans möjliga. Började liksom... Bullen började liksom stöta lite med mig om... Fan, ska vi inte... Kör igång en liten bistro uppe på Övre Östermalm. Vi hade ju kört liksom klubbvariant på grekturken på Felix. Jag och Saila, och det var min mormor och mamma som var kockar. Och det gjorde vi kanske ett halvår bara, fredag och lördagar. Otroligt snygga flyers ni hade. Numbinerna var fantastiska. Så att, vindolmar. Ja. Så det var riktigt hemlagad mat. Alltså. Så... Nej, men när du började där på Gino så var ju så jävla duktig. Så man såg ju direkt liksom. Att den här snubben får man inte låta flaxa iväg. Det blev ju bra. Ja, det har varit skitroligt. Vi har haft så mycket roligt. Ja, så är det helvete. Det som och halvtrappa lite... då? Ja, det var helt legal. Men där spårade du rätt rejält. Ja. Vi förde vidare konceptet från halvgrej plus turk till ett annat koncept som det halvtrappa plus gård som låg ner på Stureplan. Men det är ett annat kapitel. Ja, vi gjorde mycket bus på den tiden. Helt enkelt mat. Men du, ska vi dra igång? Ja, vi kör. Ja. All right. Den här rätten då, kycklinglevermosen,
Då behöver vi fin kycklinglever. Och då, kycklinglever är bra om du liksom får stå och liksom rinna av lite grann. För det kan innehålla rätt mycket vätskor och blod. Vi behöver smör. Vispgrädde. Vi behöver vitlök. Vi behöver lite chili. Vi behöver sticklök eller gul lök. Jag ska ta en gul lök också. Gul lök. Vi behöver rödkött. Och sen en annan jätteviktig ingrediens som Bullen gjorde ordning innan. Och det är korinter i metaxa. De här ska vi koka upp lite lätt och så ska vi vända ner dem i moussen. För lever mår väldigt bra om man har någonting som är sött och lite spetsigt sådär. Vilket metaxan och korinterna kommer ge. Så då lyfter det hela rätten. Och sen behöver vi persilja, salt och peppar och lite kärlek helt enkelt. Och hur gör man då? Ja, Bullen, kan inte du skala den här löken? Upp. Så. Fan vad länge sedan det var jag var här, Bullen. Ja, det var ett tag sedan. Men du var ju här, du körde ju någon closed dinner här. Just det, stängd middag i, men det var ju Chambre Separén liksom. Ja, vi hade ju gästspelet här också. Ja, det hade vi. Det var ju knökfullt. 92 gäster. Det var ju kaos. Så behöver vi lite vitlök och lite chili. Eller kan inte du hacka chilin så kör jag vitlökarna. Och då... Kycklinglever är ju en mild lever som är enormt tacksam att jobba med. Du kan göra väldigt mycket olika saker med den. Under väldigt många år här på Grekturgen så hade vi hade egentligen alltid två rätter med kycklinglever. Vi hade en som var rågstekt, vitlök, chili. Rågstekt och så hade vi den här moussen och de sålde ju fantastiskt bra alltså. Ja. Det är lite bortglömt kycklinglever alltså. Kycklinglever, ja, absolut. Det... Men jag kan säga så här, jag är jävligt glad att vi lagar den här rätten. För att vi tänkte sätta upp den på menyn på grund av att... Efterfrågan. Alltså, ja, det kommer folk och frågar, du vet den här kycklinglever ni hade för 15 år sedan. Mm. Varför har ni inte den? Det är helt fantastiskt. Nu ser ni här, kycklinglever ni, det ligger på löken, vitlöken, chilin. Så då tar vi lite timjan. Vanligt torkad timjan så här strör vi på. Svartpeppar, ganska rikligt med svartpeppar. Salt. Och då saltar vi inte för mycket utan bara lite grann för att binda ihop det liksom. Så. Och sen rör vi. Och det här är då 3 kilo kycklinglever. Så ni ser, om ni tänker då referensen. Det behövs inte så mycket av det andra, för det lyfter sig ganska bra. Där. Och så juxar vi upp där. Och sen... Medan jag gör så här i Bullen, kan du bara klicka på lite smör här ovanpå. Smöret i det här fallet som vi sätter på nu, det blir som en smakbärare. Det kommer bibehålla smaken av vinet, timjanen, löken, chilin. Nej, det är klart. Ja, det blir bra så. Då finns det 2 skolor som vi gjorde. Den ena är att sätta folie på. Den andra är att inte göra det. Om vi inte gör det, då får vi en lite mer robust smak. Vi kör på det, för vi lekte lite med de här olika. Och utfallet blir nästan detsamma. Nu kör vi in där i ugn. 200 grader. Ungefär 15-20 minuter. Kycklingen ska vara rosa stekt. Jätteviktigt. Kör du över den, då blir det grynigt. Och medan vi gör det, då tar vi och sätter ihop allting som vi ska montera den här i. Då behöver vi persilja. Du kan ju hacka lite persilja på den. Mm. Det där blir väl bra, ungefär. Och du får gärna ta finhackaren. Men ta lite av skälkan också, för de är lite mer järn, smakar mycket järn. Liksom. Det passar bra med leva. Så ska vi vispa grädde. Det som är jätteviktigt när man
överlag använder vispgrädde och ska vända ut mat med. En maträtt, som exempelvis i det här fallet och kycklinglevermoussen, det är ju inte vispa den för hårt. För vi fortsätter ju att liksom vända in den efteråt. Och vispar man grädde för länge, vad blir det då? Smör! Ja, smör! Och det vill vi inte ha, för då kommer kycklinglevermoussen att skära sig. Det är inget bra alls. Så om ni kollar här nu, nu är det precis på gränsen. Den är så här krämigt fluffig liksom. Jag skulle säga, här någonstans är det... Vad tror du, Bullen? Ja, det där är bra. Så där, nu börjar det liksom... Nej, lite till. Lite till. Ja, just det. Bra. Jag håller med. Här har vi den. Så att det blir liksom som en skön jäkla kräm av den liksom. Som en irish-grädde. Ja, precis. Ja, fan, exakt. För alla er som dricker mycket irish. Precis så ska det vara. Eller hot shot. Hot shot. Nu stoppar vi in den här kylen. Ja, okej. Okay. Nästa projekt. Då tar vi och markerar ut det här. Kan du börja tärna smöret? Hur mycket smör hade du? Från början, vi labbade ju lite med det här, men vi hade ju rätt mycket människor som inte var så förtjusta i fet mat. Men vi var ju lite coola på den tiden, så vi... Vi sa att det inte var smör. Det är inget smör alls. Men jag skulle säga till... Det är anklever. Ja, precis. Precis. Till 3 kilo så behöver vi ungefär tumme pekfinger, 1 kilo smör. Då blir det smaffigt. Ja, 1 kilo smör. Nu ser jag nu, den här har gått ungefär 7 minuter. Och det börjar, för det går rätt fort här på slutet till att den liksom blir överstekt. Så jag skulle säga att 15 minuter på det här kommer bli helt perfekt. De yttre bitarna är färdiga, så det är viktigt om ni gör en sån här långpanna. Att ni liksom rör om den efter halva tiden, för annars kommer ytterbitarna bli överkörda och mittbitarna halvrå liksom. Luktar fantastiskt bra här. Så, kör en liten stund till här. Här har vi då de här fantastiska korinterna som är marinerade över natten med taxa. Har ni inte med taxa så går det bra med vanlig eau de vie. Och vill ni vara riktigt flashiga, då tar ni någon riktigt dyr konjak. Eller brandy eller vad som helst. Ja. Men det är viktigt att det är någon form av liksom brandy med taxa eller konjak. Så. Här är då ungefär till den här mängden så behöver vi det här. Och så tar vi lite av spriten. Så. Lite till. Nu ska vi bara koka upp det här snart. Det räcker bara att koka upp det. Då räcker det att koka upp det. Då kommer korinterna svälla lite grann och suga åt sig mer av den här vätskan. Och så får du bort lite grann av den här stickiga alkoholkänslan som det kan bli. De kommer bli lite sötare också. Han döljer den ner lite eller? Det är ju mycket alkohol här. Jo, men jag står ju fan precis vid. Det är så farligt är det inte. Alltså, lugn. Och jag menar, jag byter ju inte meny lika ofta längre. Men vi bytte ju liksom, vi var ju som vi började med varannan vecka. Så, ja. Ja, men vi bytte ju varje vecka. Nej, från början var det varannan vecka. För vi fick så mycket skäll utav Sajle. Han tyckte det var så jobbigt att montera. För det var ju de här monteringsmenyerna. Menyerna. Vi skulle dra oss på det jävla... Ja. Överdesignat. Ja. Ja. Ja, ja, ja. Och sen gick vi ner till 3 veckor. Det fick vi okej till. Ja, det var helt otroligt. Så vad vi gjorde var att vi satt på nätterna och var rätt salongsberusade och satt och brainstormade. Och det kunde gå rätt vilt till ibland. Ja, ja. Nu sökte vi! Nej, vi har inte haft det här. Ska vi inte prova alligator? Ja, ja, men sen var det också den där hårfina balansen. Vadå? Har du någon gång käkat sånt där jävla skit i Medelhavet? Alligatorer finns inte i Medelhavet. Ja, i Egypten tror jag. Det var då. Alex, men vadå? Det finns ju i Egypten.
Nilkrokodil. Exakt. Ja, roliga tider. Shit. Herregud. Ser ni nu hur de puffar upp? De ändrar ju helt karaktär liksom. Jag kremerar inte de där nu. Nej, nej. Man får ut det sista här. Så att det liksom är essensernas essens. Nu är alkoholen helt bortkokad. Och det blir som en korint med taxasirap här liksom. Mm. Robust liksom. Jag tar in det i svalen då. Ja, perfekt. Men nu måste vi jobba fort här. Kom ja, ja, jag chop, kommer. Chop. Okej. Vad tror vi? Är den... Visst fan, är den klar? Ja. Ja. Det här blir världsklass. Ja, det här blir bra. Kolla, rosa och fin. Det är precis det här vi är ute efter. Den ska vara rosa. Så nu lägger vi upp den här på ett annat fat och så in i kylen i svalen snabbt så att vi kyler ner den. På en restaurang då gör man ju alltså att man stoppar in det i ett speciellt kylskåp som vi kallar för sval. Bara för att dra ner temperaturen snabbt och bibehålla alla smaker och allting. För ibland kan det vara så att om någonting står framme, då blir det, kan det bli lite fadd. Och så tar kyltiden väldigt lång tid. Så att ju snabbare någonting kyls ner, desto mer bevarar man liksom fräschören, smakerna. För när det kyls ner sakta, då fortsätter ju råvaran att koka lite grann. Det är väldigt viktigt. Så på restaurang kallas det för sval. Och det är inget man har hemma. Ibland har man ju väldigt liksom välfyllda kylskåp. Då kan man göra så, om man vill, att man tar ut is och lägger det i lite vatten med lite salt. Och så kyler du ner råvaran i det. Det vill säga att du tar då en bunke och så stoppar du ner det i isvatten. Så kyler du ner det lite grann. Lite tips. Vet jag sa att det här känns lite grann som att vara hemma liksom. Att jobba i ett kök och i en restaurang, det är ganska krävande. Speciellt om man, liksom, man brinner för det och man vill liksom lyfta någonting. De första åren här, då la jag väl in typ 15-16 timmar varje dag. Jag bodde här, jag vet de första 3 månaderna, då stod... Ja, vi var ju tre stycken i köket. Och Bullen och allihopa, alla som hjälpte till liksom. Men vi bodde ju i princip här. Det var typ 4 timmar champagnat och sen körde vi liksom. Dusk till dawn liksom. Hårt. Åkte runt, köpte råvaror på stan. För det fanns ju inte allt att köpa. De här mellanöstern grejerna var ju svåra att få av en leverantör. Så vi åkte ut till Rinkeby och liksom Skärholmen och överallt. Det är lite svårt att känna det, eller hur Bullen? Just det här liksom... Den här mentala besattheten som när vi öppnade här liksom. Jo. Vi jobbade ju liksom 15-16 timmar varje jävla dag. Ja. Vi bodde ju här. Hände ju att man sov ute i soffan där ute liksom. Kolla på den här. Nice. Känn. Får jag ta en bit? Ja. Känn på fatet. Ja, direkt från ugnen. Det är så jävla bra den här. Jag kan säga att jag har provat överdrivet om 10 olika bagare här. Det ser väldigt bra ut. Lyssna på det. Då vet man att den är färsk. Nej, är det ännu mer leverans? Barnsligt gott. Det var bra med den, bärstas. Turkisk Viagra. Ja, men ni gör väl lite fänkålssallad på den? Jag kommer, jag ska bara paketera. Jag ska bara. Jag ska bara. Ja, men så är det att ha restaurang. Alltså. Det är bara, jag ska bara. Jag ska bara. Fråga mina barn. Pappa, vi är hungriga. Jag ska bara. Jag ser inte. Kan du med mina glasögon? Jag ser inte ett skit. Är det bra bilder? Jag har fått så jävla dålig syn. Alltså. Jag med. Jag har ju läst glasögon nu. Ja, men det här är skitbra bild ju. Den här kör vi på en gång. Bullen, vad säger du? En liten fänkål och apelsinsallad med valnötter till det här va? Det passar ju väldigt bra. Jag älskar fänkål. Jag tuggar på den just nu. Okej. Okay. Alltså fänkål är så extremt gott alltså.
verkligen. Det är liksom den där lakrissmaken som jag älskar. Jag har ju den faktiskt till Scampi. Nu på menu. Vad är det? Det har inte jag sett. Vad är det för rätt? Nej, men Scampi. Mycket chili. Eller mycket, ja, mycket chili, mycket vitlök. Fänkål. Pernod. Mm. Det är inte oså. Nej, jag men jag kör pernod i roligare smaken. Och fänkålsfrön, så fräser jag upp det ordentligt. Mm, det och rödlök. Det låter bra. Okej, nu har vi skurit fänkål, vi har filerat apelsin, det vill säga bara fina apelsinfiléer. Så då gör vi så här. Nu har vi fänkålen här. Lite salt på den. Ett litet sånt här hack. Lite salt. Så, och så lite peppar. Ta lite till peppar, det är gott. Och så lite av det goda pulbibern. Så. Sen mosar vi det här. Då ändrar det helt och hållet karaktär. Kolla bara färgen som blev nu. Nu har vi liksom fått fram alla aromer. Den fantastiska liksom fänkålsmaken. Och sen pepparn bara blommar ut. Så, i med det. Sen den här liksom själva skelettet, kraniet utav apelsinen. Pressar vi alla safterna så här. Så, lite olivolja. Ja, lite grann. Och sen i med de här apelsinfiléerna. Och då är det viktigt att man inte rör om för mycket, för då har vi ju sönder dem. Liksom bara vänder dem så här. Och sen ska vi ha i lite persilja och valnötter här. Jag hämtar persilja då. Det är jättefina valnötter här. Krossar vi dem lite grann med handen så här. Så, lite persilja. Nu blir det här lite 2.0-version. Den här salladen, exakt som den är nu, hade vi inte back in the days. Men vi hade en snarlik variant. Men ni vet, ibland måste man ju modernisera sig. Eller hur, Boran? Ja, ja, det gör vi igen. Ja, ja, det gör vi igen. Så, lite grovhackat. Lite mer salt, lite mer peppar, rör om. Vad tror du då, Bella? Ja. Superfröst, lite mer salt bara. Fänkål snor jävligt mycket salt. Jag förstår inte varför, men du måste salta fänkål sjukt mycket. Mm. Men sen är det köttman från apelsinen också. Men du har rätt, fänkål är ju en riktig... Det är så jävla bra brytning med valnötterna. Mm. Det blir inte vuxet med att det bara har slut. Superbra tillbär. Så nu väntar vi några minuter på att kycklingleven ska kylas ner. Sen ska vi köra det i en mixer med det här rumstempererade smöret. Sen vänder vi ner vispgrädden, korinterna, sticklöken, persiljan och vispgrädden. Sen är det bara typ klart. Oh shit, jag åt en vitlök. Jag tror det var fänkål. Oh. Var det så jävligt? Var det låg den här? Nej, det låg liksom på sidan. Jag tänkte, jag slänger i mig. Fänkål, det kan man ju inte tacka nej till. Ja, nu är det moment of truth. Ja. Kycklingleven har kylts ner. Jag skulle bara visa er hur svagt rosa, helt perfekt, som ni ser här. Så. Och då, här behöver ni en matberedare eller en mixer. För den här ska liksom slås sönder hårt. Den här gamla bettan här, det är den som gör allt här på grekturk. Exakt. Hur många kilo homos har den här gjort? Oj, oj, oj.
Det är på ton, va? Ja, herregud. Varje dag. Exakt. Det är på, i restaurangvärlden kallas det för Robocop. Och det här är en... Alltså, man klarar sig inte utan en sån här. Nej, jag gör inte det definitivt. Nej, det är få som gör det. Kanske en sushi-restaurang klarar sig utan en. Försök att få med lite av de här liksom, löken och vitlöksbitarna och chilisen och allt det där göttiga liksom. Det är med smöret. Det är viktigt att det är kycklingmosen kall och smöret lätt rumstempererat. Så. Och sen moment salt. Of truth. Saltet, det binder lite grann. Och inte för mycket då, för ni vet ju, vi har ju saltat innan. Så. Sure. You have the honors. Stänger vi av lite så tar vi en slickepott och drar ner lite från kanterna så att allting blandas väl. Kolla på konsistensen, den blir väldigt krämig och fin. Ja, det här kan man ju ta som det nästan. Va? Jag spöar vilken jävla leverpastej som helst nu. Jävlar vad gott. Så. Där. Och så är det, är vi nöjda sådär? Det ser väldigt bra ut. Det är precis den här konsistensen vi ska vilja ha. Inte för söndermörsat, lite textur fortfarande. Framförallt den här sköna krämigheten. Fan, jag kommer inte ens ihåg om man tar bort den sådär. Så. Hjälper du mig att jofsa ner här, eller? Så. Se, den är svagt rosa, underbart, och sen kommer den här sötman från korinterna, och så kommer den här bitterheten från persiljan och löken. Och, ja, det här är pure gold. Och vet ni, ett annat litet grej som man kan använda det här till. Det är sådana här vietnamesiska, goa, superpopulära baguetter. Banh mi. Då har man ju kycklinglevermousse, eller paté på dem egentligen. Nu kör vi i allt jox här då. Mm. Persilja, löken, färsklöken och sticklöken. Korinterna. Och då spar vi lite grann av korinterna, för jag ska bara använda det som garnityr lite grann också. Lite mer salt. Så. Lite mer svartpeppar. Och sen monterar vi ner grädden. Och då är det viktigt att ni vänder ner grädden. Om vi vispar det här för hårt, då kommer det bli smör liksom. Det blir inget bra alls. Shit, vad bra. Vi stannar lite där, för jag bara röra ut det här. Då börjar vi närma oss. Ska vi bara smaka av det här? Har vi några skedar, Bulle? Ja. Jag gillar ju gaffel, men... Mm-hmm. Vad är det som blir extra bra med gaffel? Det blir luft emellan. Jaha. Vad är det mer? Ja, fy fan. Åh, vad gott. Oj, vad bra. Mm. Shit, vad jag saknat det här. Jag med. Fan, vad det... bra det var. Åh, vad bra det var. Shit, vad bra det var. Jag får nästan rysningar. Så bra det. Nej, men det, jag kan säga så här. Det är många gäster som har saknat det där. Ja, det var jävligt bra alltså. Du satte den direkt. Ja. Du vet att jag har provat att göra den här själv. Ja, du sa det. Ja, det var liksom var tredje gång lyckas det. Ja. Jag, du vet, jag slänger ganska mycket kycklinglever. Den har alltid den spricker så jävla lätt för mig alltså. Mm. Men nu vet jag precis. Lär inte lida av järnbrist den senaste, eller de kommande veckorna i alla fall. Nej. Varför gör man inte sånt här oftare hemma?
För det är, alltså, det är så många som tycker lever äckligt liksom. Åh, slut. Mm. Så. Nu kyler vi ner det här snabbt. Och sen när vi serverar det sen, då kommer vi göra ett ägg av det med den här lilla salladen. Och så lite finkrisp eller något gott bröd. Liksom. Så vi dunkar in dem i kylen. Ser du? Vet du vad det här är? Det här är ett fat guld. Kärleks... Fan vad... Känn på den! Jag vet, det är skitkul. Ska vi... Du har nästan lite röra. En guldtacka. Okej. Okay. Här har vi då mossen. Nu har den kycklinglevermosen, nu har den stått och dragit till sig. Vi har den här superhärliga fänkålssalladen med valnötter, persilja och apelsin. Vi har lite av de här korinterna som är marinerade med taxa och nerkokta. Sen har bullen varit iväg och köpt det man måste ha. Man måste ha finkrisp till det här. Finkrisp, hör ni det? Finkrisp. Substitut, knäckebröd. Eller hur? Mm, knaster. Så, nu kör vi. Då äggar vi den här. Finnarna, de har verkligen uppfunnit en finkrisp. Alltså. Hur sjukt gott är inte det med det här? Alltså. Jag tar inte ens en sallad till att börja. Jag måste först börja ren. Fy fan vad bra. Alltså. Perfekt. Ja, det här är så perfekt. Det här är ren, det här är porr på hög nivå. Alltså. Mm. Nej, du får jag... Mm. Åh, ja, men du, ta lite sån där också. Mm. Mm. Ja, men vet du, sötman från korinterna, bitterheten från persiljan, vinet, löken. Alltså man känner nästan allting. Lite vitlök, peppan, men man fond av timmar. När ni gör det här, den här håller, om ni inte pillar med den med fingrarna och så håller den här lätt en vecka i kylen om ni plastar den och tar hand om den som en liten bebis. Men oftast tar det slut samma kväll eller dagen efter. Oj. Vad är de med? Nu jävlar.